Åkesson och är från Brevlådemissionen. Jag tänkte berätta för dig om ett fantastiskt missionsuppdrag som vi har för vårt land. Den här sommaren som gick 2021 så delar vi ut 208 000 Boken om hopp, en bibel eller ett nya testamentet med vittnesbörd och hela nya testamentet. Och vittnesbörd om människor som har gått igenom tuffa saker, människor som har hittat hopp i Jesus Kristus. Och den här sommaren så delar vi ut 208 000 i Hälsingland, Härjedalen, Jämtland och Medelpad. Och nu så är det så här, nu går vi vidare den här sommaren 2022. Vi kommer börja i Härnösand. Och vi kommer då trycka upp 325 000 Boken om hopp. Så det blir hela Ångermanland, Västerbotten, Norrbotten och Lappland. Och nu är det så fantastiskt att det är många församlingar som är med. Vi hade 80 församlingar förra sommaren. Och nu håller vi på att kontakta många kyrkor bit för bit uppåt. Så vi känner verkligen en stor glädje inför detta. Och vi bara ser fram emot att få göra det här uppdraget. Och vi skulle bara säga så här, att församlingarna beställer biblar. Och på det sättet finansierar vi en del utdelningar och en del företag och sponsrar också. Men vi behöver dig också som kan ge en gåva. Om det är en liten gåva eller en stor gåva. Det du kan ge från hjärtat. Det handlar om att någon ska få en bibel hemma i sitt hem. Och vi har inga kostnader på utdelningen. Det gör vi alla ideellt. Vi betalar egen drivmedel, alltså diesel och bensin. Vi åker, vi betalar maten själv, vi bor i kapell. Så vi har inga kostnader. Vi har inga reklambyråer på Snord. Vi kallar oss för Jesu Nord. Vi går ut själva. Och det du sår in, varenda krona går till tryckningen av de här biblarna. Så var med och sår in. Jag kan väl säga så här, 160 kronor så är det 10 biblar som kommer ut. Och det är 1600 kronor i 100 biblar. Så du var med och ge ett Guds ord till någon som sitter där i sin ensamhet. Och vi har hört människor som har fått det och blivit gripna av detta. Och också kommit i kontakt med någon församling. Så vi vet att Guds ord verkar. Gud välsigne dig. Ha en fin dag. On a midnight train, in the pouring rain, she tried to find